Helena Segers och Zlatans sorgliga beslut bekräftat, har funnits misstankar. Nu är det klart, paret har fattat ett dystert besked. Zlatan och Helena Seger utgör tillsammans ett av landets mest mytomspunna och välkända par. Samtidigt gör de inte mycket väsen av sig, inte minst Helena håller låg profil, och privatlivet är inget hon orerar om i pressen. Därför är parets beslut, som nu uppdagas, förväntat, men likväl sorgligt för alla fans att ta del av. Zlatans uppmaning till Helena Seger. Ja, det finns få personer som är så mystiska som Helena Seger. De intervjuer hon ställt upp på genom tiden är ytterst få, och hon är förtegen om relationen med Zlatan. Zlatan däremot, har ofta pratat om hur mycket Helena betyder för honom. Hon gav upp sin karriär för min skull. Föreställ dig att du ger upp allt för en person. Dina drömmar, saker du vill uppnå, dina mål. Jag är väldigt tacksam att jag har henne, har han sagt i hashtag Uptalks. Att Zlatan är stolt över Helena råder det ingen tvekan om, och vore det upp till honom kanske vi sett henne mer i rampljuset. När han sände live på sina sociala medier hörde man Helena i bakgrunden, och Zlatan var tydlig. Visa att du lever, så de inte tror att jag grävt ner dig. Du måste presentera dig efter 20 år. Kom igen, visa dig. Helena Seger och Zlatan har fattat sorgligt beslut. Men att visa sig, ja, det verkar Helena inte så sugen på. Det avslöjar den populära programledaren Carina Bergfeldt, som frågade sina följare om vilka gäster de vill se i den nya säsongen av hennes talkshow. En följare skriver ivrigt att den önskar se Helena Seger i rutan. Ja med, hon tackar dock nej till alla intervjuer, svarar Carina på Instagram. Detsamma gäller hennes make, någon önskar Zlatan, och skriver att de antar att de redan försökt få med honom. Varje säsong, svarar Carina följt av en skrattemoji. Det blir alltså ingen mysig intervju med Zlatan och Helena i Carinas talkshowsoffa, trots många önskemål. Ett sorgligt besked för alla fans, men som är också förväntat av de diskreta paret.